Välkomna till Autodoc. Och idag så står vi här med en gammal Golf som ska få sig en motortvätt. Och av att se bara från ögats håll så ser det inte bra ut. Så idag kommer vi se er steg för steg hur man utför en bra motortvätt. Vi kör igång. Det är väldigt viktigt med en sval motor eftersom att om inte motorn är sval så kommer inte kemikalierna att vara lika effektiva på grund av att det kommer torka in för snabbt helt enkelt. Så under tiden du väntar på att motorn ska svalna så är det bra att plasta in, som vi gjorde i detta fallet, generator, batteri och andra elektriska komponenter. Det som är även bra är att kolla så att alla lock är åtdragna och inte sitter löst. Nu är det äntligen dags att applicera motortvätten, vilket i detta fallet blir Meguiar's Engine Cleaner. Så den ska vi använda rikligt i motorrummet och glöm inte motorhuven. Och det är bara att spraya på det nu. Sen låter vi produkten verka och spolar sedan av med vatten. Nu har vi då äntligen spolat av motorrummet och som ni ser så har det ju blivit en väldigt stor skillnad. Så nu är det dags för oss att lägga på dressingen, vilket är Meguiar's Engine Dressing. Den kan du både applicera på blöt och torrt underlag. I detta fallet kommer vi göra det när det är blöt, för det kommer tränga in lite bättre. Och du kommer komma åt lite mer ställen som du inte gör när det är torrt. Den här ska inte läggas på lika rikligt, utan du lägger på det och sen så låter du bara det tränga in och låta verka. Nu efter vi har lagt på dressingen så kommer vi då inte behöva mer högtryckstvätt. Så jag tänkte medan vi låter produkten verka så ska vi plocka bort de plastpåsarna vi satte dit i början. Ja, så här kan det se ut när du har rengjort ett motorrum, och vad vi kan se här är ju att det är en sjuk skillnad. Det är inte svårare än så helt enkelt, och varför vi gjorde detta det är för att vi lever i ett klimat i Sverige, det är mycket salt och smuts. Försök göra detta åtminstone en gång om året så ligger man ändå i en bättre säkerhetszon. För det skadar mycket grejer, det kan vara allt från komponenter, slangar, kablar som nöts sönder av smuts. Och saltet är väldigt aggressivt. Nu har ni fått se hur man med väldigt enkla medel får till ett schysst motorrum igen. De produkterna vi har använt idag, de finns inlagt i beskrivningen för er som vill lägga en beställning själva. Så hoppas jag att ni tyckte det var ett bra och lärorikt tutorial och att vi hörs snart igen. Ha det så bra. Hej!